Hur många här känner till ett band som heter The Nomads? Ja! Bra. Många, men inte tillräckligt många. Det är ett fantastiskt svenskt band, ett garagerockgäng, hård elgitarrbaserad garagemusik som bildades i början av 80-talet. De har bra rykte. Kurt Cobain har namedroppat dem som en av sina influenser. Little Steven från Springsteens band är en av deras stora fans. Och så vidare. Men de är inte tillräckligt kända i Sverige. Men jag däremot hade den stora äran och turen att de kompade mig på några plattor på 90-talet. Och förutom att ha ett fantastiskt band, en stor kromad maskin, så var det världens fyra trevligaste snubbar, verkligen. Och de hade bara ett enda stort fel, och det var att de var så oerhört intresserade av bilar. Så man kunde sitta på ett fik och plötsligt stod fyra par ögon rätt ut så här. Och när jag vände mig om och tittade så åkte det förbi en bil som liknade alla andra bilar. Turnébussen var full av motortidningar. Så när jag hade läst ut mina Kafka och Dostojevskij och Schopenhauer och Kierkegaard och Wittgenstein och sådär, så var jag tvungen att ha något att bläddra i. Så att jag började bläddra i de här, och det var en helt ny värld som öppnade sig för mig. Det bestod till hälften av annonser, och så kunde det stå Cheva Impala 65 vit mint condition, säljes till högstbjudande. Och så i slutet av varannan annons då stod det obs, snackare undanbedes. Det sitter alltså folk och ringer in på bilannonser för att få snacka lite bil. Jag fann helt otroligt. Men det födde vissa idéer hos mig. För att som ni vet har CD-försäljningen rasat. Det finns inga nästan att sälja längre. Trots det kommer jag göra ett tappert försök här efter giget. Men jag har börjat tänka på mina reträttplaner helt enkelt. Och en idé jag har att göra så många av mina kollegor, sälja ut min största hit till det här stora bryggeriföretaget. Döpa om den till Lilla Pripps Blå. Och en annan idé är att starta en betallinje för bilsnackare. Jag bara koppla ihop dem med varandra så här och sitta och hova in en massa cash, tänkte jag. Men resultatet av den här stora bilpåverkan från The Nomads var att jag på min nästföljande platta skrev en egen billåt som heter Fel sida av vägen. Hon kör på fel sida av vägen. De hänger ut henne på radion, säger att hon gör det med flit. Hon kör på fel sida av vägen. De skriker idiot. Det kan hon hjälpa att hon tycker att det är det bästa hon har gjort. För hon vill se den stora smällen, bensin som rinner ut, och något som brinner som äntligen kan gå därifrån och andas ut. Hon kör på fel sida av vägen. Det är ingen billig bil. Hennes pappa skakar på huvudet och säger, vilken jävla rötten stil. Hon kör på fel sida av vägen. Hon önskar att tiden stod still. Snuten bränner i 180 nu. Hon kan hon bara be. Hon vill se den stora smällan, bensin som rinner ut, och något som brinner som röntgen kan gå därifrån och andas ut. Sociologer, psykologer diskuterar på rapport. Det enda de aldrig får säga är, det här har vi inte förstått.
Yeah.